Jag har jobbat för säkrare kemikaliehantering inom EU i flera års tid. Ändå så köpte jag den här vanliga nappflaskan till min son och gav honom välling i den i nästan ett års tid. Innan jag blev uppmärksam på att just den här vällingflaskan innehåller ett ämne som heter bisfenol A. Som faktiskt kan skada barns utveckling. Ändå är det tillåtet att använda det i just vällingflaskor idag. Trots att det finns säkrare alternativ. Det tycker jag är obegripligt. Jag tänker jobba stenhårt för att få bort det här. Tycker alltid att man ska ersätta farliga ämnen med säkrare alternativ. Och inte minst när det handlar om barns hälsa och säkerhet.